Då är vi i Rättvik. Klockan är 02.17 och 6 augusti, fredag 2020. 2021 menar jag. Nu kör vi igång, ja. Ja, var ska vi börja då? Du får börja vart du vill. Alltså det känns ju lite dött om jag ska vara helt ärlig. De står i matkön eller? Ja. Det börjar bli lite sent. Ja, men det är ju bra för då är folk fulla. Tjenare, du ser pigg ut. Ja, tja. Vad heter du? Pontus. Vad har du gjort här idag? Nej, jag har gått runt och kikat på bilar och så. Du har gått runt och kikat på bilar? Ja. Du har inte varit dyngrak då? Ja, lite grann, men fan. Var kommer du ifrån? Luleå? Nej, Östersund. Östersund. Ja, tack Pontus. Ja, tack. Långt ifrån. Ja, Övik. Ja. Fan, man orkar åka så långt. Var kommer du ifrån egentligen? Jag? Ja, du. Jag bor en mil från Arlanda flygplats. Bor du vid Arlanda? Ja, ja. Jävlar. Nära till hela världen. Ja, det har du fan rätt i. Ja. Ja, oh, för fan. Är inte det här kronor? Det känns inte lite som att du är otrogen nu när du går runt med mig. Ja, det är för min sambo. Alltså. Det var faktiskt lite rolig. Hej kronor! Nej, men hej. Hur känns det att jag intervjuar dig nu? Det känns helt underbart att slippa faktiskt. Vadå då? Nej, jag undrar mest om det går bra. Har du träffat några roliga folk då? Nej, jag börjar faktiskt precis. Har du någonting liksom tips från coachen vad jag ska göra? Tips från coachen? Var inte nykter. Du måste ställa väldigt privata frågor också till varannan. Och så måste du ställa helt random som inget finns på denna jord egentligen. Okej, så jag ska ungefär fråga vad de har för färg på sina favoritunderkläder. Det kan vara det faktiskt. Eller ännu privatare. Typ vad deras mamma heter mellannamn typ. Kan man göra. Ja, det är väldigt privat om du frågar mig. Tack Jonar! Alltså jag skulle ändå vilja ha typ en tävling så här, riktig raggare versus blyraggare. Så vem som klarar mest frågor. Men jag har inga bra frågor att ställa. Hej, ja det är vlogg. Hej, får jag vara med på vloggen? Ja men absolut, vad heter du? Emil. Vad heter din mamma emellanan? Gudrun. Varför? Jag vet inte varför hon heter så. Hur fan ska jag veta varför hon heter så? Jag känner nu på YouTube. Ja. Fan ball. Vad heter du? Emil. Emil på YouTube. Det är ditt intro nu. Emil på YouTube. Sen så här cool. Men det låter bra det. Yo yo. Absolut. Anders in the house. Anders in the house. Anders. Du är fast. Nu blir det för liv. Nu blir det för mycket liv här. Jag skiter i det här. Jag är för nykter för det här. Det är så här allvarligt. Ja. Stima stoj här. Ja, nu jävlar. Men alltså ändå. Jag har ändå frågat polisen vad fan de tänker med när de är här idag alltså. Kolla här, söta tjejer. Hej. Okej, du vill inte vara med. Jag ber om ursäkt. Sorry. Hej då. Hej. Hej. Vill du vara med? Ja. Vad äter du på? Langos. Vad skulle du säga är pålägget på din absolut bästa favoritlangos? Ost och skinka. Är det så? Ja. Ja. Du får käka din langos i fred. Ja, absolut. Här. Hej! Hej! Varför ska du filma samtidigt? Hej, hej! Tack så mycket. Ja, det är lugnt. Hopp, då blev jag också kändis på kuppen. Ja, du ser. Ja. Jag tror inte riktigt varför man vill filma en blondin i en Singstar-mic, men det kan ju vara en charm i sig. Singstar-mic gör ju succé, för det är verkligen... Ja, men jag menar det, helt jävla seriöst. Det var ju det jag fastnade för. Jag bara... Ja, men eller hur? Bäst kommentarer på den. Jag bara, vad fan är det frågan om? Kolla här! Hej! Hej! Vad äter du? Någon thai-mat. Varför? För att jag är fyllehungrig. Vad åker du? Skeva 64. Vad heter din mamma emellanåt? Ja, det var bäst. Marie-Louise. Skosolek. 44. Nageltrång. Ja, det har jag. Får jag se? Men det där är inte... Jag menar dina fötter. Men då blir jag kall. Han blir kall. Det där var inget bra, eller hur? Lunda foto ju. Nej, det är inte han. Det ser bara ut som han. Hej då. Hej, ursäkta. Skulle vi kunna få filma när
gör lite kickflips med din sparkcykel. Nej, bash, bash. Bash. Nej, alltså du är hallå, bash, kom hit. Kickflips. Go ahead. Bash. Ja, jag pratar om 05. Skulle jag kunna få filma när du gör lite kickflips? Jag kan inte göra några kickflips. Men kan du inte göra en styling? Han kan göra kickflips, jag lovar. Ja, men gör en kickflips. Kom igen. Yeah! Men hallå, du måste göra mot kameran. Vänta. Gör ni alla bakåt. Men på riktigt. Ja, bash. Kommer. Men seriöst, kör en. Jag kan inte. Jag lovar dig. Gör själv. Ja, nu skrev jag här. Oj, aj. Aj. Vilken jävla grej. Nu rätt på smalbenet. Vad gör du? Vargen, du kan inte göra något. Nej, men göra. Som jag. Ja, bärs. Nej, nej. Hallå? Ja, nu trycker kändis här. Vad säger du? Det är fan jag som inte gör det. Få ta tillbaka din jävla sparkcykel. Okej, okay, vänta. Jag kan inte göra dig. Nej, här. Det är jag som inte gör, så är det bara. Har du någonting att säga? Vi har någonting att säga. Trycker kändis. Är du känd? Nej. TV4. Varför? Jag säger det är känd för sin lastbil. Okej. Vadå, är du med i en jävla TV-program eller? Nej, nej, jag ville inte det. Jag sa nej till Vägens hjältar när jag såg och bärgade. Det är ju inte roligt om någon redan är kända från början. Vi måste liksom hitta på de här jävla guldkornen. Typ han. Han såg ju bra jävla retard ut. Typ här. Känner det så skönt att få fingret i stjärtskåran? Ja. Vill du ha till fingret i stjärtskåran? Nej. Nej, det vill han inte. Hallå, hej hej! Jag vill vara med i intervju. Ja, men det blir aldrig bra när ni vill vara med. Ja! Säg någonting jävligt bra då. Jag... Hälsa till morsan i Linköping! Nej, jag kommer från Falun! Polisen hällde ut mig dricka två gånger. Nej. Det här vill jag göra ett reportage om det här. De har lutat en stricka. Hon är inte ens minderårig. Det syns inte ens att hon är 15 år och lutar jävligt mycket kiss. Nu tror jag vi är TV4 här, va? Vi fortsätter med skolprojektet. Ja, eller hur? Annars blir det inget bra. De bara liksom... Nej, nej. Jo, alltså här har vi ändå någonting. Tjena! Hej allihopa, hoppas ni mår jättebra idag, det är jag, tack. Jag tänkte börja den här videon med att säga att det är inget samarbete, utan det här är en enkel redovisning av ett pommes frites. Du, jag skulle ändå vilja spela in en mukbang med dig. Vad har du ätit på idag? Men du måste ju också äta. Ja. Jag äter mata mig. Potatis med bröd. Hallå, du sa att du skulle mata mig. Ja, men jag skulle mata mig med kakor, godis, glass och läsk. Sen ska du steka massa burk. Du är kung. Du är kung, bara så du vet. Ja, ta till. Varsågod. Vill du ha till? Ja. Ja, varsågod. Vad heter du för någonting? Hej, jag heter Maja Lille. Hej, jag heter Maja Lille. Här är min mamma och pappas telefonnummer om jag kommer bort. Jag var helt jävla säker på att hon var en jävla volontärarbetare, så jag bara träffade hon med en jävla guldkorn här. Jag säger ju det. Plötsligt händer det, är som en jävla trisslotto här. Alltså visst var det, ville nästan fan käka. Man ska ju ta de här mest udda, så som typ de här jävla polisjävlarna. Ska du, han som gav mig ombesiktning, jag frågade vad han hette. Hasse Danielsson, jag sa jag ska fan söka upp dig på Facebook och göra någonting jävligt våldsamt. Typ tänk, alltså det värsta som kan hända är att jag skickar en massa jävla spam-gifs till han. Bara för att han gav mig fucking jävla ombes på smörjkoppen. Ja, har man trampat vid det? Ja. Klaverar så. Ja, det är min kompis, han är fan jävligt dryg, vi går inte fram till honom. Nej, du är inte med på film. Du är alldeles för jävla ounik för det. Här har vi någonting! Tjena! Det här är ju bäst idag, Jenny. Kolla! Hej! Prata!
Vill ni inte prata med oss? Nej, helst inte. Säg hej. Inte. Säg hej i mikrofonen. Hej. Hej, hej. Du har ingenting mer att säga. Vad ska jag säga? Ja, men vad fan? Vad, typ till exempel, varför sitter du i rullstol? Nej, det är ju jag. Nej, det är han som gör det. Varför sitter ni båda två i rullstol? Ja, för att vi kan. Ja, det är fan, ja. Det är fan ett jävligt bra argument. Ja. Det är min chaufför, jag vill ta hand om han. Herregud. Undrar vem det är som tar hand om vem just nu? Ja, det är en kul fråga. Men det är ett bra svar. Ja, men vart är de mat eller? Ja. Det är bra, samåkning. Det är tumme upp för den. Tjena, du ser jävligt mätt ut. Jag? Ja. Ja, man blir det efter några dagar. Vad är du äter för någonting? Va? Vad har du ätit som gör dig så jävla mätt? Nej, det är inte maten, det är alkoholen man har varit här med. Jävlar, vad är du har druckit då, Jägermeister? Nu har jag druckit lite pigelingrag, lite jäger, lite cider. Blir man lite mätt av brudarna också här på såna här ställen? De kan flockas omkring igen, eller? Ja, ibland de kommer och går. Har ni en jävla brud här då? Just nu? Ja. Nej, de kommer och går. Så. De kommer och går? Ja. Vill du ha en brud då? Jag ser ju en som spanar in dig här och nu. Jag säger så här. Filma på henne, hon med Coca-Cola-muggen. Nej, det är Sissi. Ja, det är din kompis eller? Nej, det är gammal klasskompis. Ja, den lilla. Ja, oh, shit. Ja, förskolan till nian. Det är hans lilla syster som spanar in honom. Nej, inte direkt va. Ja, det var det bra. Oj. Ja, har du fått något bättre försök att liksom filma polisen? Nej, de är sura. Så att, ja. Alltså Rättvik, alltså, på riktigt, du brukar du vara runt liksom för mycket? Nej, eller ja. Är det TV4? Det här är TV4, ja. Det här är TV4? Ja, det är nyhetsrapportering från Rättvik. Vi står här med... Linus Röjtevall. Japp, hur är vädret i Rättvik idag, Linus? Det är snö, storm, blåsigt och det är lite sol på 23 grader. På 23 grader? Jajamän. Ja. Vad säger vi om gängkriminaliteten här i Rättvik? Burger! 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 Vi äldre är på burger. Vad sa du? Ja, gängkriminaliteten, jag kan inte ens uttala det. Är det många ficktjuvar här? Jag vill säga sex... Sex laxar, kaxar, kaxask. Det kan jag inte säga. Sex laxar i en laxax. Nej, det kan jag inte säga heller. Sju sjuka sjömän, sen kan jag inte mer. På skeppet Shanghai. Ajebula. Nej, men vi ska... Nej tack, jag snusar inte. Tack ändå. Intervjuar ni bara fulla människor? Nej, nyktra också. Ja, nyktra. Jag har ju fan värsta intervjun här ju. Ja. Tyvärr. Det är därför jag... Ja, nej. Nej, jag ville promenera vidare. Nej, men helt seriöst. Du brukar väl liksom ändå vara runt på såna här grejer. Men visst fan är Rättvikspolisen de argaste jävlarna man kan stöta på. Fan, det blir så jävlar. Har vi några raggare här? Hej! Tjena! Vad var du ingen skinnväst på dig? Jag har inte sån aura. Ja! Varför har inte du någon skinnväst? För att jag har ingen sån aura. Nej, precis. Jag är inte så gammal än. För att ha skinnväst? Man blir aldrig för ung för att ha skinnväst, eller hur då? Ja, men det är bara sådana som åker sådana här finbilar som får ha skinnväst. Fan, är inte den här jävligt fin, eller? Ja, det beror ju på vad man frågar. Frågar man mig så är det jävligt fin. Ja, men. Det tycker jag med. Du får skaffa en skinnväst i nästa intervju. Tjena! Nej, du. Visst fan är du Rasmus lillebror? Ja, det är jag. Vad fan har du honom? Han vill inte du. Ja, men han är ute och raggar. Jag åker med Hans Olo idag. Vem fan är Hans Olo? Det är ägaren det. Jo, Hans Olo. Var det du som köpte Denka 62 alltså? Ja. Ja, går han gott eller? Ja, den går fint. Så fan fick ombäst nyss. Vad fick du tvåa på då? Smörjkopp. Lyktan satt lite fel, vi krockade med ett jävla rådjur och höger fram och lite sleten. Åh jävlar ja, med M-kartan nu. Ja, det är M-kartan. Är det gaffeltrupp? Åh nej, ni får ragga vidare. Hej då. Ha en jättebra kväll Emilia. Hörs. Vad heter du för någonting? Vad sa du? Olver heter jag. Olver heter han. Kasper. Hej. Hej. Nej, jag inte. Jag lägger. Kasper klippt sig idag. Där har hans nya frisyr. Var det snyggt eller? Vad tycker du Emilia? Var det bra? Vad tycker du själv? Nej.
Jag är ingen bra. Nej, det blev ingen bra. Det enda som är positivt är att man inte kan se vart hans hårfäste börjar. Jag känner till problemet. Är det därför du också har snagg? Hur kan du tro det? Ja, jag vet inte riktigt. Jag saknar bulten. Alla ser så jävla sletna ut här. Ja, det är lite för sent för att vara. Ja, men alltså det här är också en jävla skön prick. Det ser jag på. Hej! Hej! Vad gör du? Jag väntar på att han ska prata klart med sin kompis. Du vill bara åka hem eller? Ja, nära på. Varför? Ja, det är väl slut på träff. Trick or treat. Var är jag med på TV eller vadå? Ja, det här är TV4. Ja, yeah. Vi är med på TV4 här då. Tror du nästan du hade Huskvarna hängslan, men det var det ju inte, det var din ryggsäck. Ja. Han vill också hem. Jag vill också hem och käka Max. Men alltså, varför? Är det inte höjdpunkten på hela jävla livet? Men det är gött. Vart du intervjuar? Ja, kustråter också. Ja. Jag är hela jävla banjoligan, jag kan inte starta ett band. Nej, fan är det Hawaii-gänge. Oj, oj, oj. Hej Mila. Hej. Ja, det blev lite stelt. Ja, det blev så. Du har blivit med på TV eller vadå? Ja, men jag säger det. Det är... Hej mamma! Hej mamma! Är det YouTube eller vad fan är det vi blir med på? Nej, det är TV4! TV4? Det är TV4! Nu får du se. Gå med det från Dalarna! Det är så fränt! Hej mamma och pappa! Hej! Nu får de med på TV. Fan, ni får lycka till med ett jävla maxätande. Håra höj. Hej snygging. Hej snygging. Jag är snygg. I don't know what you heard about me. Jag vill bara klättra in i någon pedovän. Fan, ska vi inte göra ett studiebesök i den pedovänen? Tror du inte vi får hoppa in i den? Du mumlar ju bara. Va? Du mumlar ju bara. Vet du långt? Jag har inte vad du säger. Du mumlar ju bara. Men nej. Jo. Nej. Jo. Nu. Nej, du som mumlar. Du mumlar mest. Nej, du mumlar mest. Nej. Du hör ju vad ni säger. Vad var du ville säga då? Ja, hej. Kan du inte säga något? Alltså, låtsas att det är din mamma, din pappa, farmor, farfar. Alla kollar på det här. Vad är de tre viktigaste orden du vill säga? Jag älskar min mamma och pappa. Men farmor, farfar och mormor och morfar då? Men de är döda. Allihopa? Ja. Det här blev pinsamt. Rest in peace. Rest in peace. Ja, återigen. Man är för nykter för det här. Hur orkar du vistas i de här miljöerna när du är nykter? Ja, det kan man ju undra. Jag såg att du åkte till man skrev, då orkar man ju fan inte sitta i om man är nykter med jävla stisslights och grejer. Ja, det var väldigt påfrestande. Ja, jag förstår det. Här har vi en ordningsvakt. Hallå. Vi försöker intervjua polisen. Samma. Men du dricker aldrig någonting på sådana tillställningar, eller? Nej. Nej. Tråkig. Vad säger du? Ja, jag känner inte ens igen alla. Alla har ju blivit så jävla känd så jag inte ens vet vad jag ska tillväga. Men var inte den vännen som rullade nyss? Hallå, vilka är ni? Ja, vem fan är du själv? Hej. Hey. Skulle du vilja vara med på en intervju? Nej, jag tror inte jag var det. Jo, men kan inte vi bara få... Jag ser ju att du håller på att inspektera den här bilen. Kan inte vi bara få vara med på liksom vad det är som sker? Händelseförloppet liksom. Nej, tyvärr. Varför inte? Jag vill inte vara med. Ja, okej. Okay. Be om ursäkt. Vill din kollega vara med kanske? Ja, jag ska fråga. Är det där din kollega? De bara skakar på huvudet. Ursäkta. Jag vill inte bli intervjuad. Nej, du behöver inte. Hej. Skulle du vilja vara på en intervju? Ja, det vet jag inte. Vad är det som intervjuar då? Nej, det är jag och Lunda här. Ja, men vad går det på? Ja, det är... Vad fan är det på? YouTube typ? Facebook? Ja, nej, men det är lugnt. Är det lugnt? Ja, okej. Okay. Det är tråkigt. Det kommer inte bli någon myndighetsperson eller de vill. Nej, men alltså vad fan. Han den första var ju ändå helt okej med det, nästan. Men de vill ju inte det. Det får vi acceptera.
Men alltså det är för att det är fucking Rättvik alltså. Och vart som helst annat i hela landet, jag lovar. Alla, du går på mycket trevligt, trevligt. Tjena! Han har gått och gömt sig någonstans. Skulle inte du vara i Fyllesall? Jo, jag tror det. Du då? Du då? Rymner du från husvagnen alla? Ja, jag vaknade upp där uppe på berget och sen gick jag ner hit. Du då? Ja, det var ju så här att... Du då? Simon är, blev ju liksom dirigerad av polis att lägga sig i husvagnen. Han skulle åka in i Fyllesall, men ändå står han här klockan 02.30. Ja, men jag gick och la mig i husvagnen, du då? Jag ser inte du då. Du får verkligen vara här ute, undrar jag. Ja, det tror jag. Vad tycker du om frisyren då? Rätt så bra. Vi måste visa. Ja, rätt bra. Ja. Han mår inget bra den där. Vad sa du? Det går bra. Klockan är 02.45. Vi ska fortsätta här. Men det är inte roligt när ni säger så. Det är inte han. Det är du det. Ja, det är jag som är jag. Vänta, du är Olsson, eller hur? Ja. Det var inte dig de kände igen, det var mig den här. Men jag kände igen han också, jag pratade med honom igår. Nej, men det var inget roligt. Vadå inte roligt? Får jag låna dina Pete Weepers? Nej. Åker du skeva? Ja. Åker du in i skeva? Ja. Ja. Får jag låna Pete Weepers här? Nej, för jo, men på riktigt, nej men du, jag lovar att lämna tillbaka dem. Men jag kommer aldrig träffa dem mer. Jo, snart. Aldrig. Jo. Men var det där? Super inte bort dem. Nej, jag lovar, jag kommer tillbaka med dem snart. Ja, ja, en uppgradering utav intervjuaren här. Jag har Pite Vipers, jag är modern. Okej. Japp. Nu jävlar. Men aj, vad är det med dig? Ska vi åka? Nej, inte än. Kolla, alla vill hem. Till och med mina jävla kollegor vill hem. Hej. Ska inte de såg... Tjena, ingen kommentar. Alltså det jag såg innan, det kommer jag hålla för mig själv. För det är olagligt. Och det kan inte jag svara för. Ja, det är olagligt. Hör ni det? Tack. Ja, jag gillar bara lagliga saker. Allt annat är olagligt. Ingen kommentar alltså? Ingen kommentar. Inte mer än så. Fast är det sant att du är en mumlande rånare? Ja. Fast jag är inte sån. Nej, det är inte alls. Han är från Säffle, det är inte jag. Jo. Jag är från Munkfors. Du är från Östhammar, din jävel. Ja. Nej, jag är Munkfors idag. Ja, idag är han från Munkfors. Tack så mycket. Ja, varsågod. Jävlar vad dåligt man ser i solglasögon på natten alltså. Hur kan folk tycka att de här jävla brillorna är snygga? De är asfula. Tjena! Hallå! Vart har du köpt hatten? Va? Vart har du köpt hatten? Va? Vart har du köpt hatten? Rättvik. Oj! Hej! Rättvik! Hej! Marknad här. Nere i Rättvik marknad, köpte hatt här och liten han köpte en hatt i Rättvik marknaden där borta, ja. En liten klänning som jag har haft hela dagen, ingen tyckte om den. Får du inte på den nu då? Nej, för att ingen tyckte om den. Jag skulle ha tyckt om den. Ja, det tror jag. Ja, det var jävligt. Nej, det blir ingen. Alltså, det här är ett skolprojekt. Skolprojekt. Hej till bloggen, hej till bloggen. Skolprojekt, skolprojekt. Nej, alltså det... Inte bloggen, inte bloggen. Det är ett skolprojekt om människans utveckling i samhället. Ja, ja, ja. Det ska vara fylla och fylla. Det är inget annat, det är inget annat. Fylla och jänkare. Fylla och jänkare. Ja. Här har vi en jävligt bra pik. Kolla här. Tjena Rasmus! Är det Sveriges största raggare? Det är Sveriges Television, ja. Ja, det är du som är Sveriges största raggare. Nej, det är du. Kan du inte berätta lite om din bil? Den är ju faktiskt jävligt god. Jo, men jag har hört lite om din 62a. Ja, vi fick ombesiktning. Ja, det är mycket jullager nu. Ja, det är mycket jullager nu. Ja, det är mycket jullager nu. Så är det köparen eller? Kan du inte berätta lite, faktiskt? Alltså på riktigt, för det är faktiskt väldigt fräsch den här bilen. Det är inget att berätta om. Ja, det är då en 59, eller? Ja, skiva. En HGV, det är en OM 606, eller? Ja, ja. Du kan. En Mersa diesel i. Tänk att jag vet mer om din bil än vad du kan. Dricker du Kung Longbörg? Alltid, varje gång. Varför? Det är så jävla gött. Ja, det är så jävla gött. Alltså, kan du gissa var den kommer ifrån? Varje helg. Karlsborg. Åh, fin.
Har du inget mer att berätta om din bil? Den är ju ändå jävligt fin. Den är jävligt dålig idag. Jävligt dålig, ja. Nej, jag tror inte det. Du ska inte köpa den. Du ska inte köpa den ikväll. Lyssna bara på Bruce Springsteen. Ja, varje helg. Kul. Har du inget roligt att berätta? Jag vet, måste jag berätta? Det är en skiva. Nej, men vad fan, inte bara om bilen, om livet. Tusen stycken skivor. Har du fått brudar ikväll? Ja. Många. Hur många som helst. Pullor, små pullor. En av dem. Hej. Polisen. Absolut. Vad sa hon? Nej, jag ska lära ut den. Det är ju Rättviks nyaste polis. Är det så? Ja, det ser du väl själv. Nej, jag hatar alla jävla poliser i Rättvik. Du är dryg jävel då. FTP för vi hatar polisen. Ursäkta mig, det här är lite av en tradition att vi är här. Vi lyssnar på lite Bruce Springsteen, lite punk och lite rock. Det är lite av en tradition. Ja, det är bra. Det är ju Tilma som blir gripen av polisen, det måste vi ta. Han lurade dig igår. Tjena till. Vad har du gjort nu för att hamna mellan två poliser? Jag står och pratar med dem bara. Ja, de stack ju samtidigt. Vad är det som är så jävla roligt? Han är med skägg där. Han fick Viktor till slut. Han hade urat en snut här. Men han gick inte på det. Men vad är det han har lurat om? Jag går med Roggen och sätter lemonadjuice att han kör. Ja. Kul. Det här är skitkul. Nu lurar sju snutar, då är det fan kul. Har du lurat polisen att dricka lemonadjuice? Jag dricker lemonadjuice. Nej, det gör du inte. Det var ändå jävligt bra. Det skulle jag vilja säga. Tänk att lura sju snutar när man dricker lemonadjuice. Ja, det är bra. Man måste alltså dra ner brillorna för att se någonting. Ska vi göra ett sista försök att intervjua poliserna? Nej, jag gillar inte dem. Kolla här. Hej, varför åker inte du Chevrolet för? Jag kör en V71. Är det din V70? Nej, det är inte min. Vem så här då? Johannas. Har inte Johanna råd med en skeva? Ja, hon vet inte om skeva. Hon har en Katalina. Vad sa du? En Katalina hemma. Fan, en Katalina. Vad är det där? En bil. Eller en jänk. Ja. Är det någon dokumentation? Ja, det här är... Det är SVT. Är det SVT? Här är SVT dokumentär i huvudet på en mördare. Hur var då? Huvud på en mördare. Nu är det bara att slå sönder micken och kvinnavisarna. Nej, om det är ingen bra idé. Vadå då? Bra idé att prata om det. Varför? Vi tar det en annan gång. Vi tar det en annan gång. To be contuned. Gul bil, Lunda. Gul bil. Det här är inte en gul bil. Eller en orange bil. Alltså Johannes, det här är fjärde bruden du stött på ikväll. Hur tycker du att det går? Jag har inte stött på någon brud ikväll. Jo, då. Nej, jag har ju inte det. Så vågar han inte erkänna att det är liksom fjärde bruden. Sjätte kanske. Ja, sjätte till och med. Feta briller. Tack, jag snodde dem nyss. Ja, du gjorde det? Ja. Gött. Tycker vi att det går med brudarna? Jag ser sådär eftersom att det är sjätte bruden. Ja. Det går inte framåt eller bakåt. Det går inte så bra för den sjätte heller kan jag säga. Nej, det undrar. Nej, okej. Okay. Ja, det blir en sjunde då. Då vill du ragga med? Ja, visst. Ja, men du har ju pojkvän så det går inte så bra för sjunde heller. Ja, då har vi kört två förhållanden här ikväll. Ja, det är bra. Det här är inte rätt så bra ändå. Duktigt. Full vaccinerad. Hur känns det att åka liksom sluskigaste Volvo-limon man kan hitta på den här parkeringen? Den är jättefrän. Frän? Fräsch. Fräsch. Ja, men den här är helt jävla tofräsch den. Vem är det som har rollat den? Ja, det var jag det. Det var du det. Hur tänkte du med valet av färg, roller och sånt? Nej, seriöst, jag skojar. Jag åker inte ens med den här bilen. Är det din bil eller? Ja, om du vill. Om du vill. Va? Och jävlar, har ni haft en jävla knullport i den här bilen? Nej, men förut. Nej, men förut.
Ja, nu vill han tillbaka brillan. Vad är det ni filmar för någonting? Det är ett skolprojekt. Det är människans utveckling i samhället. Låter intressant. Här är vår utveckling. Gör, gå. Var kommer du ifrån? Ja, från Funäsdalen, men jag bor just där. Så du tycker att det här är en bra utveckling? Det här, ja. Ja. Det har vi delade åsikter om. Eller hur, Lunda? Den vi gillar är ju Chevrolet från 68. Ja, jo. Hallå, jag vill vara med på intervju! Nej, det vill du inte. Fan, vilken schysst stil. Filma. Han dansar. Vart är alla? Vart är alla någonstans? Var är vi på väg att åka hem? Nej, vi är inte raggar lite. Ja, det är Amanda, det är hon jag har min Chevrolet tillsammans med. Hon gillar inte att vara med. Nej, det är många som inte gör det. De som gillar, de är inte. Nej, alltså min kompis sa så här idag. Han bara, jag vet inte fan om jag följer med till Rättvik, bara för att jag klarar inte av att gå på ICA själv liksom. Och jag bara, men det klarar inte jag heller. Men alltså ändå när jag är full springer kring och typ intervjuar folk. Ja. Det är det socialaste jävla man kan hitta när jag är full, men på ICA går man ändå så här. Och så försöker man undvika liksom folk. Nej, men hej. Nej, den var jävligt bedrövlig om för sig själv. Varför det? Den är ful. Alltså den var jätteful. Och är den där snyggare då? Alltså den där vad heter det, limon där borta, den fulaste jag sett i mitt liv. Ja, det måste hålla med om. Den gröna är mycket snyggare. Ja, oh, den luktar äckligt också. Den gröna, ja. Nej, alltså den gråa. Ja. Det är ett skolprojekt. Människans utveckling i samhället. Jag vill se hur vi liksom gick hur vi liksom evolutionerar från aporna till det här liksom. Jag ser inte så stor skillnad. Jag tror det här någonstans så måste du ju erkänna att vi gick bakåt i utvecklingen. Ja, men jag är dum i huvudet också. Också? Jag är efterbliven. Jag är efterbliven, dum. Varför vill du säga till en kamera att du är efterbliven och dum? Men jag visste inte att jag var med i kamera, eller? Han visste inte att han var med i kamera. Ja. Det är bra, man ska vara ärlig. Man ska vara ärlig, men inte alltid. Kolla, alltså, där är bara... Det är min kompis gamla bil! Kolla här! Det är så disco... Discoballer på bakrutan. Lite äckligt om man ser själv. Jag drömde om natten att jag köpte den och att det inte gick någon bra på tomgång. Kolla här då. Baby, jag är så... Kåt. Men din... Anka. Är inte... Hård. Jag får äta kebab. Nej. Det blir ju bra. Fy fan, vilken äcklig Volvo limo du åker i! Emilia, wingman är Kevin. Vem är du? Okej, okay. Jag får en stund så. Det är så här, jag hatar när man träffar folk på fyllan som inte ens kommer ihåg. Tjena! Vill du bli wingman? Ja. Ja. Vad fan är det här? Jävla kamera, tjena! Jag måste göra liksom en snabb liksom... Hallå, vad heter du? Kevin. Hur lång är du? 1,85. Antal sexuella partners? Ingen kommentar. Vilka könsjukdomar har du haft i bokstavsordning? Ingen. Men då har du aldrig testat det heller? Va? Då har du aldrig testat det heller? Jo. Faktiskt? Ja. Hur många gånger? 7 gånger. Ja, cool. Ja, vad är du ute efter för brullar då? Ingen kommentar. Men jag gillar ju wingman dig, jag vill ju veta, hur gammal är du, vilken skola gick du på, vad äter du här till middag? Ja, jag är 22, jag har gått fordon och ja,
Men alltså min största fråga, är det något fel på korv och makaroner? Nej. Det är inga fel på korv och makaroner. Nu är det, eller inte var något jävla svårt att hitta en brud där. Vad sa du? Nej! Hon ska vara med, jag är här. Nej men jag är på Wingman här, är du singel? Ja, nej! Nej hon är inte singel, det blir inget. Nej. Hej då, ha det så bra. Men ja, vill du inte vara med? Nej. Jag ska ju Wingman här. Ja, okej. Det är ju Myko, konstigaste människan jag har varit med. Du va? Du kommer inte lyckas. Jo men här har vi en jättesvärd tjej. Hej! Är du singel? Ja. Singel så in i helvete! Vad är det för intressen? är du ute efter en sån här fuckboy eller? Han söker primadonna, är du intresserad eller? Ja, nej det är lugnt. Nej, det är lugnt så. Nej, det blir ingen bra där. Hallå, du kan ju inte sabba kvinnorna. Jag försöker för fan. Jag gör mitt bästa här. Sissi, du är så jävla bra. Ja, men det kommer inte gå. Det kommer inte gå det här. Varför? Nej. Nej. Ja, det är jävligt höga förhoppningar om du kan. Tjenare! Är det sån TV-profil? Tjenare! Är du på TV nu? Ja. Nej. Jo, det är livesänd. Jag känner från Norge. Okej. Är det du som spelar så här radiostyrd bil på VM-nivå eller? Om jag kör radiostyrd bil? Ja. Nej, jag kör inte radiostyrd bil. Jag bara sitter på. Nej, André, någon får det. Jag bara sitter på. Vad fan kjoler du? Hä? Denna? Jag fattar fan ingenting vad fan du säger. Vad är han kjoler då? Ja. Nej, vi kommer fan inte hitta någon brud till dig. Alltså. Det är fan... Det är hopplöst. Fast andra säger, det är ju bara bottenskap. Så... Kolla, här har vi något. Hej! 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 Skulle du intressera dig av honom? Nej! Jag vet faktiskt inte. Vad sa du? Jag vet inte. Men hur gammal är du då? 21. 21 och han är 22. Och vad tycker du om korv och makaroner? Nej. Nej, men det var bra det. Det är ingen framtid där alltså. Nej, men han gillar inte heller korv och makaroner. Det blir skitbra. Jävligt tråkigt. Perfect match. Kolla. Eller hur? Ja. Kan man inte ställa bredvid varandra? Ja, men hon är inte så sugen. Jo, men ställ dig bredvid varandra. Nej, hon är inte så sugen. Men hallå! Du måste vara seriös. Hon är inte så sugen. Ja, men jag är seriös. Du får ju fan. Ja, jag är seriös. Okej. Okay. Ah, oj, vad är det som sker? Åh, jävlar i helvete. Jaha. Kan man få se en puss? Nej. Nej, hon vågar inte. Nej. Det blev en flopp där. Det blev en riktig jävla flopp. Nej, vi vill inte vara med mer. Nej, Leia. Jag leder och åker. Ja, dra bada. Det blir bra det. Jag försöker liksom komma med någon bra jävla content här. Det går ingen jävla bra. Nej, men snart för dig. Vad sa du? Jag blir lite avslagen här. Ja, det känns fan som det. Men kolla, varför vill alla bli intervjuer? Jag frågar. Är det här på TV? Ja, det är livesänd. Ja, är det livesänd nu? Det är livesänd. Ja, och vart kan man kolla då? Ja, det är TV3. Ja, men då kollar jag nu då. Ja. Ja. Ja, är du säker på det? Ja, det är det. Ja, men jag hoppas jag. Ja, gå in på TV3.nu. Ja, då gör jag det punkt nu. Ja. Ja, det var hejdå. Bra. Ja, detsamma. Hej. Alla är så jävla kändiskåta. Ja. Jag blir så jävla ledsen. Tjena! Jag undrar en grej. Fick du cykel på köpet? Ja. Ja, det fick du. Ja. Vad du köpte då? En trisslott. Och fick cykel på köpet? Ja. Var det en bra trisslott köps? Ja. Kan du berätta lite om din bike? Ja, men den är schysst. 25 växlar. Går på bakhjulet. Går den på bakhjulet? Ja, fan. Det tror jag inte förrän jag ser det. Vill du prova? Nej, du får prova. Nej, jag druckit. Jag törs inte då, eller? Nej. Nej. Har du matchande cykelhjälm? Ja, hemma. Hemma?
Vart är du cyklar med den här egentligen? På banan. Vad gör du här då? Nej, ut och svänger lite. Jag missar banavfarten. Är du inte rädd för att punktera när jag ser så mycket glas på golvet? Eller på asfalten, eller vad det fan det heter? Bär den här fram. Jag tror att du ljuger. Jag tror att du har snott den här. Är det sant? Oh my. Kolla på lösen han blev. Du tar själv. Nej, jag skojar. Fan, vilken grym. Oj, nu är det på G. Vad gör ni? Vad är ni ute och filmar? Blir det olämpligt att gå fram till en polis och fråga om vi får filma? Följ efter dem, kom. Hej, ursäkta! Ursäkta! Skulle vi kunna få filma lite? Inte just nu i alla fall, inte nu när vi jobbar. Okej. Okay. Jävligt tråkigt. Hela tiden. De jobbar hela jävla tiden. Ja, det. Har vi knappast någon rast eller? Nej. De är ute på fältet hela tiden, då kan man ju... Ja, kolla här. Alltså. Men jag vill inte att filma dig, om du inte visar dina bröstvårtor. Okej då, här då. Filma. Jag heter bara Gustav Törmland, vad heter du? Visa din pung också, annars vill jag inte vara med. Ja, det är sant. Ska jag visa pungen? Nej. Göra. Ja, nej, jag vill inte. Jo, visa pungen. Kolla. Hörru, kom kungen till det lutter den där jäveln. Kolla med pung. Här är pungen. Hon ville visa, men okej, okay, jag visar. Jag vill inte sitta. Tja! Här är pungen. Ja, vad nu då? Kungen till det lutt. Tjenare, jag heter Torsten. Vad heter du? Du har ingen trudelutt. Filmar ni nu eller? Visar han pungen på riktigt? Ja. Fick du det på film eller? Vi skickar det till din mamma sen, ja. Det blir bra. Ja, det blir bra. Det blir bra. Fan, stackars morsa. Men vad blev det för pådrag här? Den blev nyfiken. Var du dum mot någon? Ja, det var någon som var dum mot någon och sen var det någon som slog ett slag. Fan, vilken kung kamera då? Den här kan man hitta på Snapchat. Nej. Jo, den här kommer. Nej, det är sant. Det går inte. Den är specialbeställd. Men det finns ett sånt filter. Nej, det gör inte det. Nej, men det är sant. Nej, men det är sant. Nej, men jag lovar också att det går inte. Nej, men jag lovar, det går inte. Jag ljuger. Jag är mytoman. Nej, jag är mytoman. Är du mytoman? Jag är mytoman. Ja, det finns ett sånt filter. Nej, det gör inte. Nej. Alltså kolla här, vad mysigt de har det. Hej, kan inte få mysa med dig i den där filten? Jag kan svara. Nej. Hon sa nej. Så nej? Nej. Nej. Oj, hon gick därifrån, det betyder inte nej. Så att... Ja. Ja, vi har lärt oss att vi ska vara tidigare. Ja, det har vi verkligen lärt oss. Alltså kolla, vad fan är det här? Ändå grymt. Kolla rullstolen på taket. Ja, han har varit påkörd när han stod byta däck. Nej, blev han? Ja. Är det han som har helt jävla... Ja, han överlevde i alla fall. Ja, jävla kung. Ja. Ja, och polisen. Nej, nu drar alla. Lunda, vi skiter i det här. Ja, vi får göra det, va? Ja, jag tror det. Jag börjar avvakta här. Eller avsluta för det. Ja, allu, vi säger snut, inte polis. Vi säger inte tjänsteman, vi säger snut. Vi är kriminella. Kolla här, jävla vilket driv. Nej, vi är inte avställd. Hur fan kan man vara sådär glad när man är chaufför? För att jag tycker om att köra. Det är sjukaste jag har hört i hela mitt liv. Ja, men jag tycker inte om att dricka alkohol, så då är jag ju bästa situationen. Och jag gillar att köra. Så. Jag gillar att köra, så att... Världen behöver flera som dig, så är det. Va? Världen behöver flera som dig. Ja, jag vet. Vilken madrass. Tänk om flera liksom... Tänk om flera hatade alkohol och gillade att köra. Ja, precis. Det skulle vara bättre. Det verkar som att de avvecklar, kan det. Ja, alla börjar avveckla. Ja, då får vi väl avveckla det här också. Ja.